rollen inte definierad på nämnderna, utan vi måste titta så att vi har någon som är ansvarig för varje del av det här med miljömålen. Sen har vi en punkt som vi kallar för ren och snygg stad. Och det är en ganska stor satsning förhållandevis på det här området, förhållande till den budget som ändå finns, på 1 miljon kronor. Och som vi är någonting som vi upplever man möter ganska ofta hos boråsarnas synpunkter på, att man tycker att ogräset får växa fritt i rondeller och i olika delar och att skräpet tas inte bort ifrån staden. Vi vill att boråsarna ska uppleva att vi har en ren och snygg stad, och därför tillför vi 1 miljon kronor för detta. På sikt vill vi också gå vidare med att få ett naturligt system tillsammans med fastighetsägare, de kommunala bostadsbolagen, tekniska nämnder som ansvarar för detta, polismyndigheterna, där det blir självklart att när klotter finns så ska klotter tas bort snart. När det är en lampa som är trasig i en tunnel uppe i Hässleholmen, så ska den inte sitta där och vara trasig ett halvår, utan det ska åtgärdas. Och vi handlar om att för oss att hitta strukturer som man kan uppleva att vi har en ren och snygg stad, och boråsarna känner ofta en trygghet också i att de här åtgärderna vidtas. Det är vi inte riktigt fram exakt hur det ska gå till ännu, men det kommer att Borås stad är ju bra på mycket, men ett område där vi känner att vi kanske inte direkt har legat i framkant är vad gäller arbetsgivarrollen. Och vi vill att Borås stad verkligen ska bli en attraktiv arbetsgivare. Och här ligger då att arbeta med hälsofrämjande åtgärder, men framförallt också ett stort jämställdhetsarbete. Borås stad är en oerhört stor arbetsgivare och vi har stora möjligheter att jobba med jämställdhetsfrågorna. Två konkreta satsningar som vi gör i årets budget handlar om arbetskläder till alla. Och det har vi sett innan, hur man i de typiskt mansdominerade branscherna har haft tillgång till arbetskläder, men inte i de typiskt kvinnodominerade branscherna som till exempel förskola, äldreomsorg. Så det är en viktig jämställdhetssatsning och en viktig satsning för att Borås stad ska bli en attraktiv arbetsgivare. Sen så ser vi också till att komma till rätta med de olikheter som har funnits inom friskvårdssatsningarna i Borås stad. Och det är ju någonting som man både från fackligt håll och från personalen i allmänhet faktiskt har tryckt på, att det är märkligt att man på vissa förvaltningar inte har fått något i friskvårdsbidrag och på andra 1500 kronor i månaden. Nej, om året ska det vara. Annars blir det lite väl bra. Och här så gör vi nu då så att vi tar ett helhetsgrepp på att 1500 blir det som gäller per år för alla som arbetar i Borås stad. Och så gör vi en liten satsning till på kulturen. Kulturen är ju en namn där man i huvudsak har varit överens under 100 år tillbaka i tiden, kan man nästan säga. Men den satsning vi gör här, det handlar om att vi ska kunna ingå i ett arbete som heter Culture Planning, där man använder kulturen i stadsplaneringen. Men vi hoppas att det även kommer finnas utrymme till att faktiskt kulturskolan ska kunna ge sig ut mer på våra grundskolor än vad de är idag. Arbetet är påbörjat, men vi vill fortsätta det arbetet. Sen tänkte jag att vi lite kort drar det här lite mer i detalj, hur det här nu fått ut. Jag tänkte inte gå igenom alla delar utav detta, men det kan vara ändå viktigt när ni får helhetsbilden, för det här är de stora politiska satsningar som vi har presenterat. Kommunrevisionen får en ny tjänst. Kollektivtrafiken är egentligen det att vi inför enhetstaxan på periodkorten för hela kommunen, så att periodkort kommer kosta lika mycket. Räddningstjänsten är ju en ökning som är lite mer än traditionellt, kan man säga. Så det är några mer faktiska hyreskorrigering. Minskar vi hyrorna internt i systemet. Ungdomens hus har vi talat om. Konstgräsplanen finns med, driftskostnader med två nya. Föreningsbidraget är en bedömd siffra. Vi ändrar inte någonting i själva regelsystemet. Det är helt enkelt så att kostnaden bedöms bli lägre med nuvarande regelsystem. Sen har vi engångskostnader fritt för kulturhuset. Sen har vi att det blir något fler äldre till kommande kostnad. Sjukersättning, privata assistentanordnare, 600 000. Helårseffekt för servicebostäder handlar om ett ökat antal bostäder inom LSS, och detsamma nere i gruppbostad och stödboendepsykiatri. Och sedan har vi en omställning när det gäller barn och familj inom IFO. Skolsatsningen har vi talat om, miljönämnden har vi talat om, återrätta kommunal bostadsförmedling. Jag kommer återkomma till det längst ner på sidan, så är nämligen 20 miljoner som finns i kommunstyrelsens förfogande. Och det ska användas för kommunal bostadsförmedling, och det ska användas för de satsningar som görs på kollektivtrafik. Skälet till att vi inte har med dem som en exakt summa är att vi inte vet
exakt vad det kommer att kosta. Man kan väl anta att bostadsförmedlingen även handlar om några tjänster, och när det gäller satsningen på kollektivtrafiken så kanske någonstans storleksordning 11-12 miljoner på helårsbasis. Men eftersom det är införat från halvåret så är det inte så stor kostnad för 2011. Jämställdhetssamordnare, ny tjänst. Träffpunkter på äldre vill vi utveckla i ett utredningsuppdrag. Mathantering lokalt, samma sak kommer vi jobba mycket med. Feriejobben har vi tagit upp, Ren och snygg stad. Centrum för flerspråkigt lärande är en verksamhet som satsar ytterligare 2,5 miljoner på. Ungdomsanordnare blir en ökning av tjänsten heltid. Kultursatsning har vi talat om. Vräkningsförebyggande arbete har varit ett framgångsrikt arbete som har drivits i kommunen, men som har varit finansierad med statliga medel. Nu tycker vi att den satsningen ska fortsätta, och därför är vi beredda att finansiera den själva. Arbetscenter återbygger i USA, det är verksamhet som vi har för avsikt att de ska fortgå även under 2011. Har också varit finansierad med statsbidrag. Friskvårdsbidrag och arbetskläder har ni haft, och så är det kommunstyrelsens förfogande för kollektivtrafik och bostadsförmedling. Sen har vi kommunikationer. Attraktiv stad är ett väldigt viktigt anslagsområde, ska jag säga, som används för att göra väldigt många av de satsningar som har varit uppskattade på Låsarna, samhällsplats och så vidare. Kommer att fortsätta det arbetet. Kungsbron behöver renoveras, och därför blir det här kontot totalt ganska stort på 24,5 miljoner, varav 10 miljoner ligger under 2011. Gång- och cykelvägar, en satsning som fortsätter. Gatubelysning inom och utan tätort. Belysning av Trollstigen kommer vi ha med som ett särskilt anslag, för att det har varit starka önskemål om upplysning av Trollstigen. Upprustning centrummiljöer har vi gått ganska långt i olika delar runt om i kommunen, i Dagsjöfors, i Viskafors och så vidare, men vi vill gå vidare så att alla upplever att man har en attraktiv centrummiljö i våra tätorter. Förstudie i Hässletorg är en satsning som vi vill lyfta hela Hässleholmen genom att lyfta, bland annat göra en satsning på Hässletorg och skapa en attraktiv miljö där. Vi behöver göra insats i samband med den parkgatans gångfartsområde vid den nya Ramnavallen. Lekplatser, 4 miljoner upprustningar, 1 miljon särskilt till lekplats Almenäs. Ekarängen Hulta, det är också en parkverksamhet där uppe, tror jag vi har. Jag blir lite osäker på det plötsligt. Men, ja. Ramnavallen, kulturidrottspark, där kan man säga att den blir också förberedd för uppvärmning. Vi gör en satsning på 2 nya konstgräsplaner. Sedan är det förstudier, konstgräsplan på Bodavallen. Det blev ingen bra punkt under den, där syns det lite dåligt. Central skidbacke, förstudie, näridrottsplatser, upprustning Kyppegården, Sjömarkenbadet. Det är ett område som är väldigt populärt på Boråsen, men som vi upplever att man behöver göra en del åtgärder för att se till att den kommer i bra skick. Varje dag klubbstuga finns med, Lundbyhallen finns med, Kronängs idrottsplats finns med, första anslag, för det ska också komma igång under 2011. Återlämningsautomat, stadsbibliotek, ett nytt system som införs där. Kulturhuset är inte något som vi ska ta åt oss äran för det avslutas under 2011, men det är ändå en så pass stor del av investeringsbudgeten som ändå värt att nämnas i det här sammanhanget. Barnomsorgen är ett särskilt område som har varit uppmärksammat, där vi tycker att det är viktigt att man börjar ta ett antal steg. Som ett första objekt är en satsning på Milsensgården. Där kommer vi att återkomma med fler satsningar inom förskolan. Detta är inte tillräckligt, men det är ett första steg att lyfta fram en satsning i förskolan. Bodaskolans ombyggnad, Bergdalsskolans ombyggnad, Datorskolans idrottshall. Det är ett absolut löfte att den här skulle ha varit igång för väldigt många år sedan. Nu ska den igång. Punkt slut. Kristinebergsskolan, en statligt ombyggnad, och Sandgrenskolan, verkstadsbyggnad, ombyggnad. Det här är ett axplock i investeringsbudgeten som vi bedömer vara